fokusmomentet mitt och liksom hela tiden göra det jobbigt för CT-sidan. För tillfället Solo spelar borta på B, han står quad, en positionering som är jobbig att söka. Ska vi se om man skickar upp mig 0-9 i första ledet, eller? På andra flashen väljer man Owaida. Kan man connecta? Yes, huvudbula inkasserad och de totalt röjer B-site. Ingen snack om saker, 5-2. Kolla min 0-9, han är väldigt aggressiv här. Jajamän, så kan ni ta första där igen. Och nu så ska han kunna hitta en 3K, nej. Ah, han blir tagen i luften. Han blir tagen i luften och då börjar man kanske tänka på att nu har vi varit modiga med två. Vi kanske ska stå lite mer passivt. Det är alltså ynka ett HP på den här Hydros som återstår. Fantastisk B-poppen då. Man får alltså upp boosten, man får mail 09 i en agro-position. Vad kallas nu? Danger, va? Ja, exakt. Ja, danger, exakt. Och sen är det två flashes och man väljer faktiskt att wida på andra. Sen vet jag, alltså, jag älskar simpliciteten. Det är väldigt, väldigt bra. Ja, denna gången är det inte Lins som löjar. Han sitter väl ihop med mail 0. Det brukar gå som en duo. Ja, och titta, de söker av. Mollin gör faktiskt att Jay Nya, den här starplayern vi pratar om, ger upp sin position. Mollin är inte till honom. Han blev lite skraj där någonstans. Istället så kommer Diglen på Kirby. Och då är mail 0 borta. Och då vill man kanske återerövra den här AK:n. Det kommer man få göra obehindrat. Vi måste såklart falla och ta bomb. Men nu tar man lite för lång tid på sig. Men annars där, om man såg det på grund av den här pressen man lagt mot, det var man nästan en person på A. Nu är det såklart mer där, men går man tillsammans så ska det inte vara något problem. Nej. När vi sitter först. Ja, man är uppe och eliminerar faktiskt. Det fanns liksom två modeller att hantera den här rullan. Så som de gjorde nu genom att vara aggressiva upp. Eller så hade de möjlighet att faktiskt vänta in fokus som är jättelurk i mitten. Men han behövdes inte denna rundan. Han åker ner till slut i en dubbeltag med AV. Och tyvärr fokus också. Och nu söker han. Och till sist är han trade. Men det var kostsamt. 3 stycken frallor med AVP'n. Absolut, men 2-2 situation. Vi ska komma ihåg. Det var mycket sämre vapen man gick in i den här rundan. Men så Young alltså med 2 stycken AKs kvar. Absolut i läget. Och egentligen hittar den här rundan. Inget kit heller på CT-sidan nu när Lim söker upp på B-site där. Den här spelaren, han vinner den duellen. Kommer säkert ana lite oro och att faktiskt med 09 är i släptåg och det är han också. Mollin kommer få dröja Kirby till att kunna trycka där. Och så lägger han ytterligare en smog. Kan han arbeta den här rundan på två sidan? Kan vara så som han är där. Aggressiv, 13 HP. Och vi ser den jättelök på andra spelaren. Han har bara spottat en så länge. Men där blir det jobb. Ja, där är en liten glipa i den röken. Han försöker sig på någon typ av... Och så ska elimineras! Och titta, han står och jigglar lite hi, men han är redo. Han är redo och framförallt red. Målen ligger på foten, men det är too late. Men ni måste göra någon typ av monsterhunda här. Han löser ettan i alla fall. Kan undkomma där också och få med sig bomben. Kirby har börjat vandra från B-site. Vad gör med 0-9 i detta läget? Han väljer faktiskt att gå tillbaka A-rampen. Snarare håll. Ja, det gör han faktiskt på 45 sekunder. Livet. Ja, men han är väl redo för att en 3 mot 1, att man i det läget kanske bara vill avsluta rundan och gå bort sig. Därför kan info att det var en här uppe i mid. Eller nej, jo det fick jag. Jo, men vad har de låst för områden? Vi ser att Hydra med AVP'n kommer vara den som spottar honom först ju. Ah, han får också killen. Inte mycket att göra. Det är en andra runda för Division. Och lurkväg in någon annanstans. Frågan är. Det här redan. Ja, AVP'n också. Och det är den som får. Och då får man information på två spelare. Nu är de här gråsa fokus. Kommer få det jobbigt. Han kommer få det hett om öronen. Ja, förlorar duellen. Tyvärr 3-3 och fortsatt lågt HP på en spelare. Man dunkar B just nu. Hydra i vaken. Kommer komma över där. Kommer han i tid? Det är frågan. Han hörde honom electric. Aj. Han missar. Han missar tvåan. Det här är en jättemöjlighet faktiskt för Lindo kan connecta och få ut den här AVP. Fortsatt mail 09 på lök. Men de är vakna på den. De är mega vakna på den. Nu glider man ner och det är jump shot. Och Wonders får glänsa lite. Och jag är inte orolig, Rax. Det är Wonder. Han söker. Nej, han tror han har gått förbi. Ja, det är inte så lätt där heller. Söker jag bort så eller kommer jag bort? Det är ju lite det här också att
Vi har ju pratat att Jangat har otroliga öppningar i rundor. Men vi har ju sett att det är midrun där det kan fallera lite ibland. Oh! Jag ska tala om öppningar, alltså kolla fokus i midrun. Ja, det är en beautiful fralla. Det är en beautiful fralla, men någon fiskar in information vet att det är en close-up på B. Frågan är om man fortsatt vill duellera det. Jade Nya i en farlig position, aggressivt. Då finns det en flash till och man kommer söka. Han kommer söka förgäves. Linde är där, jag missar frallan dock. Och vi står i en liten odd angle, kanske det inte var my bad, ganska vanligt. Man hörde Hydro, han är så död, Hydro. Vad gör han? Vad gör Ove? Men vad gör Mellon? Skiter i en fyra, han glider upp med diglen. Han bryr sig inte, AVP på Mellon. Ni är nu och fokus med ytterligare en av de här diglarna. Vi är så bortskämda med digelkills med den här line-upen. Och Mellon avslutar med AVP, det är vapen han egentligen hatar. Det är så underbart. Spelare som har fått en otrolig yta och det är i mitt och det är Wonder och det är kul att han får lite impact i den här lurker-rollen mid. Annars har det varit en, ja, en del av kartan man liksom inte har stridit så mycket för. En 3 mot 2 av Wonder fortsätter stå stadigt. Kan vara med då på den här? Ja men det tror jag, du ser Jade håller på och han plockar upp en AVP. Kolla den, kolla den. Duell. De har koll. Ja, det här blir jobbigt. Ja, nu vet de vad sista är. Nu är det egentligen bara till falla av. De förstår ju att han inte har Jutis att jobba med och det är lågt HP. Men han går för den här retaken ändå. What? Ja, det där var modigt. Och dumt. Det är ingen chans att Jangat släpper den här. Nej, titta. Så Lin, jag vet inte. Han har någon confidence idag som jag inte har sett på väldigt länge. Så. Otroligt, alltså han är benägen att ta dueller. Ja, den här runden att det svänga över. Vi har inte sett en liksom en fulländad A-execute överhuvudtaget egentligen, utan det har varit, det har egentligen varit att CT vill duellera tidigt och det har man nyttjat genom att panga ner dem helt enkelt. Här får man utdelning på sidor också, Hydro åker ner uppe på site-lådan av en spelare som inte connectar ett skit, det var He-Man. Åh, Lind räddar fokus. Men vem annars än Lind den här matchen, alltså. 17-6. Ta in den du, IGL hatar den. Oj, smoke. Och nu blir det nervös. Jag tror dock man såg honom lämna bomb, eller? Ja, nu vet man det då. Ja, möjligheten finns. Kitten på plats och han håller den. Ja, han gör det. Ja, han har så koll på vilken linje han ska skjuta. 10-5 mina vänner. Okej, dubbel upp för jag. Viss befinner sig på offside och där är han borta. Ja, det där var ett konstigt move alltså. Det ser märkligt ut åtminstone. Ja. Han får bara information på en spelare också så att någon rotation över eller något sånt infinner sig inte direkt. Nu förstår man väl det med tanke på den här vänstersmoken som ligger. Vissa hade också kittet också, det kommer vara svårt att hitta tillbaka. Japp. Ah, och där hittar man Wando, nu är det jobbigt. Det är 5 och 3, och där är ytterligare en huvudbula. Och då kan man snart börja fundera på svåra armor. Det verkar man göra i detta nu. Vi ser att faktiskt Melnonli har lämnat Lind åt råttorna någonstans. Jangas ligger 7 efter det i intermediet. Den personen som frågar. Ja. Men de ligger en match back också. Ja, det är en. Ska tilläggas, de flesta lagen. Ja, det är alla lagen över dem. Ja, det är en match med. Jag tror vi kommer se en Forsberg. Nu har vi 2 stycken av. Okay, yes. Det kommer bli så också. Behåller 86 HP. Nej, det gör man inte, förlåt. Kolla på fel. Det var Amon. Endast 20 HP. Visst. In one way. Funkar. Ja, det är väldigt fin runda där av Jangats. Man på alla fronter egentligen utnyttjar popflashes. Men nu sitter jag bra ljud till och divisionen egentligen kollapsar bara. Det är bra här av Jangat. Så även om vi går ner nu så ska man kunna stänga den här 3v1-situationen. Men vi ska inte räkna ut någon. Nej, det får vi inte göra. Just nu är det Wonder som ansvarar för den här AK-tolven. Och ja, där har vi infon. Och nu behöver man inte göra så mycket. Det kommer komma en monitor. Kommer man pika in en monitor? Och faktiskt en flash så att han kan fly. Men Wonder verkar inte vilja fly. Han vill slå och fighta. Det är en Molly default. Det är en Molly default. Och detta har man ju lärt sig från tidigare matcher. Aggressiva rampen. Där kommer Mellonli. Får en dubbel! Viktiga två.
Viktiga två, fokus, han liksom lyfter en också, så har vi Lin som stänger B. Och kolla vilket HP tre spelare har, men det skiter vi i detta läge, man vinner duellerna. Vilken spray transfer av Milnoni, alltså gud vad viktig det är, och att man ändå har den där inre förståelsen av att okej, okay, så här lång tid kommer det ta innan de kan vara uppe här liksom utan att steppa. Milnoni sätter det perfekt och vänder sig precis då när han egentligen behöver göra det. Ja, det är briljant att se, och samtidigt så har du Lind på en otrolig vinkel på B-ramp. Nej, det är kul, bra runda. Yes, jag ser de här tre spelarna som har lite HP kvar, de borde absolut inte vara i positioner som kommer kan utsätta dem, utan det ska vara Wander som tar kontakten. Fokus också. Men i detta läget väljer man faktiskt att gå mot B, där vi inget snack om saker. Lin gör också ett jättejobb borta på B. Och nu måste man nästan bara spara. Man vinner den, och så det är nya den här startplayen vi pratade om, så gick krass i början, men är uppe för 22-19 nu, och nu är han modig. Han trycker rök, han gör det mesta, och Melnoni har en liten farmas och laborera med. Vinner den duellen, men jag tror det är för sent att börja få in lite frans. Geny är i en bra position, detta är inte Melnoni vaken på, eller? Jo, det visste han det, visste han det. Fadar den också. Vänta här nu, de är på hand. Han börjar få tankar och idéer. Nej, det får han väl inte ändå. Ja, där är en som ansvar för bomben fortsatt. Det är klart möjligt, det finns smoken är där. Smoken, inget sätt. Vad händer? Åh, oh, han hör honom, han får honom av den. Där har han en. Tyvärr lite för mycket shot på den alltså, men det kommer lurka runt den här smoken lite grann. Men det kommer komma folk i ryggen, viss är nere djupt, djupt. Och ja, men vänta här alltså. De vet ju att hela mid förlorar ju. Ah, nu måste de gå för det. Det är antingen det eller sista rundan. Det är fokus tillsammans med Viss som måste göra någonting åt saken. Hydro spänner AVP'n. Tillsammans måste man göra det. Fokus och Viss på intåg B-site. De har spottat himen. De gör det till 2-2. Det är samma mål som vid klatschtillfället. Ligger vi vita. Nu måste man hitta. AVP borta. 2-1 om man vet vad sista är. Nu glider man fram. Kommer det ligga en smoke någonstans? Yes, på default. Åh, där är man framme och fokus löser. Det här ska inte vara möjligt. Det ska inte vara möjligt, men det är så jäkla möjligt, Master. Det är otroligt från Young Gods. Oj, en form av situation. En molotov, en smoke kvar. Kit finns på två, tre stycken spelare här hos Young Gods. Och där är en molly också, ser jag. Där är en molly på Viss. Det svåra i detta läget är att den är linad ifrån connector. Men han lyckas få ner den ändå, och nu börjar man vandra dit. 14 sekunder kvar, bomben måste komma ner. Det är He-Man som ansvarar. Och där förstår man, då måste man komma som en duo. Eller... Det är en 2-2. En mot tre, mina vänner. Och han tar upp de här duelsarna. Det är close-up range för dem. Lin Wander löste. Titta på bomben. Connectar lågt HP. Nu måste han ner. Hitta han och Wander. Yes! Med uspen. Vi har overtime, vänner. Hur fasen lyckas de resa sig? Gud vet. Och jag är inte Gud. Men herregud att de gör det. Och det är två matcher i rad på Vertigo. Två gånger ligger man under 15-13. Två gånger hittar man två otroliga rundor. Det är just till den sajten man ser ut och tar rundan. Det man har just nu, det är faktiskt en nade på Melnoli. Jag tror han till och med spänner den i connector för tillfället. Så när han hör klicket på bomben så kommer naden. Nu är det inte plantat just på default. Nu glider man fram. Har man kvar att jobba med? Man kommer lägga en liten flash mitt på site i princip. Och så kommer man wide up på den. Jobbiga i detta läget. Det är sandbagskillen. Och det är den här close up. Man får en etta. Man får en tvåa. Nu blir det jobbigt. Man har information på två. Nu måste man börja duellera. Nu måste man börja vinna här. Där gör man det. Det är faktiskt T som går bort. Så här man försöker hitta. Det kommer sluta på wind. Åh, vad han vill mycket. Tiden. Han måste gå. Det tar tid, Lind. Ja, det är för sent. Tyvärr. Well done får han, men... En tabbe gjord av Aaron. Jag tar fram X-Rayn också så vi kan ta del av var de befinner sig. Fokus direkt där. Kolla rotationen här just nu.
samtliga spelare här. Ja, kolla, Lind hittar in genom röken. Han förstår ju att de är där och hantar efter bomben. Kommer en ny smak också, kommer täcka av höger sida. Kan man måla vänster så är man bra på det. Smaken kommer ner, de vill ju såklart erövra bomb återigen. Men alltså jag tror att informationen och kalet ligger i att fighta för bomb, fightas för bomb boys. Och titta, och det gör de på ett utomordentligt sätt. Nej, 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 nej. Det där var lite tråkigt. Ja, det blir en report. Nej, men det är klart årets misstag där från Aaron. Gå in med bomb i solo. Det är lite tråkigt för hans del. Men vi tackar att ta emot här som Jungles fan. Och om ingenting sjukt händer. Bra, tack under. Ja, faktiskt. Jag kan inte spåta med retake flash. Men när de går bara rakt in i AVP'n. Aj, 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 aj. Kan man trada då? Nej, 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 nej. Åh, den är viktig. Jag följde fokus länge där och höll andan. Den är otroligt viktig. Jag trodde faktiskt att de skulle få ner fokus för det läget. Bomben kommer ner där på default. Man är... Man får till och med ner. Men oj! Men 0-9 får ta den stora bördan i det läget. Wonder fokus. 3 mot 2. Och vad har man kvar att jobba med? Man kommer smälla en smoke i sido. Lågt HP på Wonder. Tar faktiskt upp AVP-bössan. Jag vet att han kan hantera den. Och där ligger ytterligare en smoke. Där finns Jotis kvar att jobba med. Sätt. Oh, hallå ja! Han lägger hela salvan. Han lägger hela salvan. Nej! Han hittar Wanda. Jag tror Wanda hade löst utan den flickan alltså. Jumpspot down. Måste få retake flash. Men nej, de går bara rakt in i AVP'n. Aj, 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 aj. Kan man trada då? Nej, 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 nej. Åh, den är viktig. Jag följde fokus länge där och höll andan. Den är otroligt viktig. Jag trodde faktiskt att de skulle få ner fokus för det läget. Bomben kommer ner där på default. Man är... Man får till och med ner. Men oj! Men 0-9 får ta den stora bördan i det läget. Wonder fokus. 3 mot 2. Och vad har man kvar att jobba med? Man kommer smälla en smoke i sido. Lågt HP på Wonder. Tar faktiskt upp AVP-bössan. Jag vet att han kan hantera den. Och där ligger ytterligare en smoke. Där finns Jotis kvar att jobba med. Sätt. Åh, hallå ja! Han lägger hela salvan. Han lägger hela salvan. Nej! Han hittar Wanda. Jag tror Wanda hade löst utan den flickan alltså. Den väg in återigen för att hålla liv i matchen. Och här går man lite aggro mot B. Yes. Och det här. Och man missar skottet. Tack och lov så missar han skottet. Ligger höger, vänster, smoke. Isolerad på sajt för tillfället. Det är den här spelaren. Trodde jag. Kirby ute och vevar. Men det kan han få göra flera gånger. Viss eliminerar han 4-3. Och man har blockat de här CT-spelarna. Molly dessutom bakom. Man trycker ut solo. Det är Hawaii nu. Det är full kaos på CT. Det är full kaos. Och vad har man kvar att kasta? Man heter Jungles. Man har 2 stycken flash. Där åker fokus all världens väg. Men titta. De har tankar och idéer. Det är Molly. Och det är smoke. Och det är linat. Och det är gott. Och en tap på bomben. Nu blir Jungles nervösa. Ah, Wando gör det. Titta. Lin. Aj, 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 aj. Ah, jump shot, det går bra och dinkar sista. Det ska vara klart, mina vänner. Vi går på OT nummer 2. Herre Jesus, alltså. Försöker hitta en väg in i den här one way. Gör det inte och... blir det lite oroligt på sättsidan. Och denna gången har man inte gjort som man någonstans har... Har pratat om tidigare, behållt Util. Så att det är 50 sekunder kvar. Man har alltså en smoke, 2 flashes och en nade. Och det jobbiga nu i detta läge är ju sandbag. Alltså jag får väl ifrågasätta viss play i det läget. Alltså han säljer ju en teammate för att spela så mycket lurk han bara kan. Det är kanske nästan viktigare att bara få garanterad kill liksom. Ja, man vill egentligen flasha för viss när liksom man är sandbags. Det är det som är hela grejen, men de går på för snabbt egentligen. Molotoven kommer samtidigt som man trycker på A-site, så man hinner inte göra det. Och division med en bra runda och kommer gå upp på 21. Riktigt med, var går med 0-9 nu? Utanför B, precis. Curvy är ett otroligt skott, men Lin kan hitta tillbaka precis. Ja, den är viktig. Den är viktig. 3 mot 3. Och man trycker A här.
Man gör ju det. Wander hoppar krupen i headshot. Har de spottat honom? Ah, connectar. Nu vet de var han är och de kan duellera med två spelare. Han vinner första. 3-2. Mollen ligger nere i default. Släcker den och kommer sitta på planten. 50 sekunder återstår. 3-2. Och då har man kastat bort sig. Vi ser nu. Absolut ingen retake som de är vana vid. Nu måste man gå helt torr. Man går rakt in i en AVP just nu också. Hydro med bra vinkel. Överläger dock på godsen till players och spelare. Men det är det enda bra just nu. Och där är ettan. Nu är det AVP-erna mot varandra. Kan man connecta det här? Kan man det där kit så han kan dryga ut sin tid lite grann? Ah, det är vinst till motståndarlaget och deras AVP. Och dessvärre så måste man känna sig besegrad.